Redan 1961 gjorde Ann-Louise sitt genombrott med låten Är du ensam ikväll? Och resten är, som man brukar säga, historia. Idag är Ann-Louise Hansson en av våra mest folkkära artister. Åldern har nämligen satt sina spår och stjärnan lider nu av både astma och artros. Hälsan är lite upp och ner. Man tjatar om sin ålder, men man har kommit upp i ålder så lite krämpor har vi alla. Jag är ju alltså 78, fyller 79 i april nästa år så artros är det jag mest lider av. Men i värmen är det bra och det är bra att simma, sa hon till Hänt i fjol. Även om artrosen orsakar Ann-Louise mycket smärta så har hon funnit sina sätt att hantera den. Den gör sig påmind lite då och då. Det finns tabletter också men det allra bästa är att röra sig, så är det. Så vi går långa promenader på stranden. Efter frukost är det lång promenad, vi är uppe på 6-7 kilometer när kvällen kommer, sa hon till Hänt och tillade. Man blir så van vid sån smärta så det är ingen fara. Jag har tumbas artros och det är nästan värre än knäna. Tänk hur mycket du använder dina tummar, hela tiden, vad du än gör. Knäpper, knappar, lagar mat, du vet man håller på hela tiden och det känns. Så nästa steg är nog en operation för tummarna, så blir det. Men det är sista utvägen. En operation är sista utvägen och nu kommer stjärnan med ett glädjande besked på Instagram. Snart ska jag få reda på om jag måste operera mina tummar. Sen kan jag kanske börja måla igen. Vilken lycka, skriver hon i inlägget. I kommentarsfältet är det många som önskar Ann-Louise stort lycka till. Hoppas du får hjälp med dina händer så du kan återuppta målningen. Du är så duktig konstnär, skriver en person. Håller tummarna för dina tummar, skriver en annan. Vilken fullkomligt ljuvlig tavla. Håller tummen för dig att du snart kan måla igen, skriver en tredje. Så vacker. Lycka till med tummarna, skriver en fjärde.